Och sen Real Heart tittar vi på häromdagen faktiskt. Men den har kommit upp som en bubblare eftersom den har brutit upp väldigt kraftigt. Jag sa ju redan då att det kunde vara läge för en rekyl och en positiv fortsättningsformation, och vi fick en rekyl. Vi tittar ju på den här, den 14, inför den 14. Och vi har fått en rekyl ner till 8 dagars glidande medelvärde, och sen har det skjutit på upp för den. Här kommer det ju del av siffror idag. Jag vet faktiskt inte om de har kommit än. Nej, det har de inte gjort ännu. Här kommer del av siffror idag, och förväntningarna är ju absolut uppskruvade lite grann inför de här del av siffrorna. Undertonen är helt klart positiv. Jag har satt en plus 4 på det här. Max är ju plus 5 på trenden. Så jag håller på att få ett gyllene kors. Den röda skär upp genom den svarta. Så 50 dagars glidande medelvärde ser ut att vara på väg att skära upp över 200 dagars. Och det är också någonting som jag tolkar positivt.